Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Secret Neighbor här på kanalen med Stärstick. Idag så ska vi börja med att kika på det sista skinnet som jag nu äntligen har lyckats köpa. De roterar ju de här skinsen så att det ibland om man hamnar osynk då kan det ta lång tid innan man faktiskt får tag i det. Men jag har nu det sista och det är då givetvis till Bagger. Så vi ska ta och byta om, svida om, låt han ta på sig sin Eskimo. Eskimo-förklädnad. Men jag tycker det är ganska nice. Han har en liten soppskål. Frågan är om han överhuvudtaget ser någonting när han har den här stora huvan. Men det gör han säkert. Och sen så har han en ryggsäck och så någon form av liggunderlag och så har han några konserver här vid sidan om. Men någonting som verkligen fångade mitt öga, det är om man, när man tittar på sidan av hans ryggsäck. Där är ett frågetecken. På andra sidan är det också ett frågetecken. Och det finns en dörr i huset som har ett frågetecken som man inte kan öppna. Och vi ska försöka gå igenom lite grann. Jag ska gå igenom mina teorier, men det gör vi under spelets gång. Men jag tycker att egentligen den... jag ser till honom. Han har massa hål. Han är trasig. Hopplappad. Det här är, om jag ska vara helt ärlig, ett av de tråkigaste skinsen faktiskt. För jag tycker som... Ja, det ser ut som någon som ska ut där det är kallt. Och så har han kortbyxor eller shorts. Det är ju ologiskt. Fullständigt ologiskt. Det enda som är intressant, det var faktiskt ryggsäcken. Ett massa frågetecken. Så fortsätter vi med Bagger. Vi ska ta och prova hans nya kläder. Och så hoppar vi in i första matchen. Så får vi se om vi blir granne eller barn. Eller kanske någonting annat, vad vet jag. Rätt vad det är som händer någonting helt annat. Man vet aldrig vad som händer i det här spelet. Men ja, nu kör vi. Okej, barn eller granne? Och jag fick bli granne. Du måste skämta med mig. Vad härligt. Ska ni bara stå där? Det kan de inte göra. Nej. En puffade. Ska jag ta dig då? Det gör jag det. Så ser vi om det händer någonting. Någon som ska komma till en undsättning? Det tror jag inte. Där kommer den. Till undsättning. Fast det är inte riktigt rätt. Jag gör så här. Transformera om mig. Och så plonk. Nej, vart tog det vägen? Nej, missade jag. Jag såg inte vart det tog vägen. Oh my god. Nu är du så illa ute. Dutt. Som sagt, det, om man jagar någon så är det alltid mycket lättare att faktiskt transformera sig till barn innan, eller när man springer, för då får man springa hur mycket man vill. Jag tror att det var någon som gick hitåt. Det gjorde du. Nej. Vart tog du vägen någonstans? Åh, nej. Nej, han. Oh my god. Det är så nära. Det är så nära. Ska jag kasta en blomma på dig? Oh my god, jag kommer ta det. Jag är så nära. Nej, det gör jag så här. Det gör så här istället. Aj, det gör ont. Dutt. Nej. De är så tunga de där. Nej, jag är så nära, kom igen. Jag har dig. Nej, det hade jag inte. Okej, okay. Jag kan låta dig få ett litet försprång, det är lugnt. De här är för stora, jag vill inte ha dem, jag vill ha en ficklampa. Du får ett litet försprång, kan man ta den där, den är bra. Ett litet försprång, det är du värd. Du är här, du gick ner. Gick det ut? Du gick den här vägen? Du är ute. Ah, du är uppe. Där är du. Fast det var inte samma. Men det var någon som var där. Det är samma. Ska du kasta stolen på mig? Det är orimligt. Dunk! Dunk! Det är så roligt.
Det är så fantastiskt roligt. Då byter vi. Men är det någon, hur många lås hade de lyckats ta? Det var ett lås. Det är fyra kvar och det måste bara vara en person kvar. Jag kan öppna upp här. Vi ska göra så här. Om det är upplåst så ska vi ta och gå och kolla på den dörr som jag har pratat om. Eller som jag nämnde om, som har det frågetecknet. Är du här inne? Nej, men du är här nere. Nej. Du är här. Nej. Vart är du någonstans då? Lille vän. Okej, den där dörren kan vi ta sen. Vi kan ta dörren när jag väl är ett barn. Ah, du var där uppe. Självklart var du uppe. Du var här uppe. Det måste du vara. Var det här? Kanske. Ah, nu är jag här faktiskt. Eller snart är jag där. Nej, jag måste ta mig upp ytterligare en nivå. Jag tror att den som jag jagar är på den nivån. Du är här uppe. Här har vi den dörren med ett keycard som är ett frågetecken. Vilket gör att man vet ju inte hur man ska ta sig in. Hur ska man ta sig in? Jag hoppas att den jag letar är och gömmer sig någonstans. Det borde den vara. Säg inte att du är här inne. Tada! Nej. Du kan vara här. Nej, det var det inte heller. Jag tror att du har gömt dig här inne någonstans. Jag vet inte riktigt vem eller vad. Vem eller vad? Ska vi se om vi hittar en bok. Jag kan ju ta faktiskt någonting med mig. En bok blir bra. Ska jag ta en power-up? Nej, det står inte i. Det ser nästan ut som skuggmonstret när man smet förbi den. Jag tror att den här spelaren har gått och gömt sig. Ah. Nice. Du var där. Vart sprang du nu då? Du gick hit? Nej. Nej! Han fick mig! Så sjukt nice. Wow, vad många sekunder jag. Det där var smart, att springa runt med bössa. Men nu har du ingen bössa längre. Jag tycker att bössan är faktiskt en den är riktigt, riktigt bra. Nej, den kommer ta sig igenom. Det är bara en nyckel kvar. Jag tror det. Vad spännande. Ska han lyckas? Ska han lyckas? Det kanske han gör. Jag vill ta mig ut. Där vill jag. Jag kan kasta bössan. Jag kan ta min bok igen som jag hade. Så sjukt nice. Vart är du någonstans, lille vän? Det är två lås kvar. Okej. Okay. Det händer någonting konstigt med kontrollerna. Ibland funkar inte kontrollerna som de ska. Där har vi en. Gick du hit eller? Nej, du var där uppe. Du var där uppe. Du gick den ovansidan. Men var någonstans? Ska du gått... Ah, du kan ha gått upp. Så kan du ha gjort. Eller? Nej, det tror jag inte. Jag kanske inte ska ta... Ah, kom igen! Skräp! Han kommer... definitivt att gå ner till nyckeln. Eller ja, låset. Jag tror vi går den här vägen. Whoops, ajabaja, det var dumt. Oj, du hoppar också ner. Då har vi dig. Det kommer inte hjälpa dig. Den kommer inte hjälpa dig. Den kommer inte att hjälpa dig. Det kanske gör det. En nyckel. Kastar du en nyckel på mig?
Fast det var fel. Du behöver inte ha den nyckeln. Vart kommer du att komma fram? Här eller här? Du stängde en dörr. Jag vet inte vilken dörr. Det här varit jättespännande. Det här varit otroligt spännande. Jag skulle ju vilja använda skannen så att jag kan se var någonstans spelaren är. Men det tänker jag inte göra. Jag vill hitta spelaren. Ja, mig själv. Två lås. Jag vet inte riktigt vart den har gått och gömt sig. Den stängde en dörr, men det måste vara där uppe. Det måste vara här uppe. För den är ju låst. Vart har du tänkt att du ska komma ifrån? Du är inte här. Jag hör inte heller hur... Alltså jag hör som inga fotsteg. Det är 5 minuter kvar. Spelaren har ju för sig gott om tid, tänkte jag säga. Kom igen. Åh, jag hade hoppats på en liten bättre final faktiskt. Jag hade verkligen hoppats på en lite bättre final. Det hade velat det att spelarna skulle ha fått båda nycklarna. Det kanske hade det, jag vet inte. Men framförallt fått båda nycklarna och att jag mer eller mindre fick jaga spelaren fram till dörren. Så att den hade kanske en liten chans att... vad tänkte jag säga? En liten chans att kunna fly. Fast den får inte fly. Det är jag som är grannen. Men, vi får helt enkelt ta och köra en till match. Den där matchen tycker jag var rolig. Jag gillar den. Jag tycker att man börjar faktiskt märka... det är många spelare som börjar bli betydligt mycket bättre. Som har fått spela spelet lite grann och använder sina knep och grejer. Det är jätteuppskattat. Jag skulle... Det blir mycket roligare att spela. Mycket, mycket roligare att spela när man spelar mot dem som... De som faktiskt har spelat ett tag och kan där. Men vi kör en till match. Yes. Chansen att jag ska bli granne nu måste ju vara fruktansvärt liten. Vilket det i och för sig var. Men då kan jag faktiskt skifta fokus lite grann till den här dörren med frågetecknet. Det är faktiskt så här att jag hade egentligen tänkt att berätta om den dörren. Men då blev jag granne i förra avsnittet. Så då fick... Wow! Boop! Nej! Jag missade... Du måste skämta med mig. Så sjukt bra. Oh my god, snacka om tur. Snacka om tur. Kan grannen komma nu då? Vill du? Kids win, va? Grannen hoppa ut. Det där var tråkigt. Åh, det var tråkigt. Grannen hoppade ut. Ja, då får vi helt enkelt gå... Då får vi köra en till match då. Ja, då kör vi ett nytt försök. What? Kolla! Det här är jättekonstigt. Hur kan man se grannen? Fast det är inte grannen. Det där är grannen. Det här är jättemärkligt! Vad är det som händer? Det är dubbelgranne! Skämtar du med mig? Kan clowngrannen inte ta pumpegrannen? Du måste skämta med mig! Det här var superkonstigt! Vänta, vad är det som händer? Spelet har buggat ur så in i bängen alltså. Wow, det här var jättekult. Det här var riktigt, riktigt coolt. Vad händer när vi kastar på dig? Så himla konstigt. Nej, men han kan spela sin grannen också. Va? Han kan lägga ut fällor. What? Det här var jätte, jättehäftigt.
supermärkligt och jättekult. Okej, okay, det har blivit grannen också. Men alltså ja, alltså det här måste verkligen vara en bugg, men om det är en bugg så är det ju hur coolt som helst. Jag är jätteglad att jag faktiskt fick vara med om det här. Jag har ingen aning om vad som ska göras. Går det ens att spela klart den här matchen? Är det ens möjligt? Bonk! Bonk! Den här pumpagrannen är ju så sjukt mycket snabbare. Men det var jättehäftigt att pumpagrannen kunde använda fällan. Undrar om han kan power up sig själv. Nej! Han blev inte mig! Vad coolt! Så sjukt coolt! Och grannen dör inte! Han bara respawnar också. Så sjukt konstigt! Det här var jättehäftigt. Det här var riktigt, riktigt häftigt. Allting är så himla märkligt. Inte ta mig. Nu är det någon som är... Wow, snacka om att det här spelet har buggat ur. Vem är det som är där uppe? Okej, alla ser jättekonstigt ut. Kan man ta sin här? Kan jag ta min? Jag vill ta min. Ursäkta? Vad är det som händer? Vad hände där? Det är någonting jättekonstigt som händer. Det där var jättekonstigt. Jättekult. Jag vill veta mer. Vad var det som hände? What? Vad är det här? Vad är det här för någonting? Skämtar du med mig? Det är en massa kråkor. Nej! Nej, jag dog! Eller jag är inte död, men... Wow, det här... Frågetecken! What? Vad var det som hände där? Vad var det som hände där? Det där var riktigt, riktigt, riktigt konstigt. Alltså, någonting... Det har ju någonting med den här dörren att göra. Hinner vi en match till? Nej, det gör jag faktiskt inte. Någonting har det med den här dörren att göra. För... Jag testade i en match... jag fick en idé. Min idé var så här att om jag öppnar alla dörrar som alltså med ett keycard, så alla dörrar som går att öppna med ett keycard, jag öppnar upp dem, då tänkte jag, men då kanske jag låser upp möjligheten att öppna dörren till med frågetecknet. Men det funkar inte. Jag tänkte att om jag har ett av varje keycard på mig, så att jag har 1, 2, 3, så kanske jag kan öppna den dörren och liksom prova olika ordningar. Det funkar inte heller. Och sen vad var det mer jag tänkte? Det var någonting till som jag provade. Som jag inte kom på, för jag är alldeles för exalterad, för att jag tyckte det här var jättehäftigt. Hela himlen blev lila och så alla kråkor, fruktansvärt många kråkor som åkte runt. Och sen att det avslutas med ett frågetecken. Vad betyder det? När får man veta mer? Jag kan inte hålla mig. Vad finns bakom dörren med frågetecknet? Vad finns det bakom? Det var sjukt coolt. Det var sjukt coolt, jag vill veta mer. Men som sagt, jag har försökt att öppna den här dörren, men det går inte. Och nu när jag fick se det här, den här scenen, så där jag först trodde att spelet buggade, men det var ingen bugg. Det där var någonting helt annat. Det var menat att det skulle vara så. Det var menat att det skulle finnas kanske en extra granne. Det var menat att grannen skulle komma tillbaka direkt, den hade blivit puffad. Det var menat att man skulle få höra liksom allting och se allting och tro att spelet verkligen buggar ur. Allting var menat för att kunna se den här sekvensen. Det lila, kråkorna och frågetecknet. Jag är sjukt spänd på att se vad de kommer att släppa som är kopplat till det här. Jag kan knappt föreställa mig. Kan det vara att man kommer kunna spela som skuggmonstret? Det hade inte varit omöjligt.
Kan det vara så att man får spela som skuggmonstret? Ska de slänga in ytterligare ny karaktär? Kan grannen transformera sig till, eller låsa upp den ultimata upplåsningen och bli skuggmonstret? Vad vet jag? Jag har ingen aning. Skriv gärna ner i kommentarsfältet vad ni tror. Vad betyder det med frågetecknet? Vad finns bakom dörren? Och ja, det ska bli jättespännande att se vad ni tror. Men förhoppningsvis så behöver man inte vänta speciellt länge på att se vad det ska kunna vara. Jag hoppas att det sker väldigt, väldigt snart. Men det här får faktiskt vara slutet för denna lilla episod. Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Kommentera vad ni tror finns bakom dörren. Vad ni tror kan hända och så vidare. Och sen glöm inte bort att prenumerera på kanalen så man inte missar det när man väl förhoppningsvis får avslöja eller undanröja eller ta reda på vad det är för hemlighet med frågetecknet. Det vill man veta. Kolla in vår Instagram också. Det finns länkat nedanför i videobeskrivningen. Så kommer vi ses en helt ny video till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!